Och varmt välkomna till den här rapportintervjun med Clemondo. Med oss från bolaget för att berätta hur det första kvartalet har gått har vi bolagets vd Jesper Svensson och CFO Jesper Friis Jespersen. Och för er som inte känner igen mig så heter jag Hugo Lisjö och är analytiker och följer Clemondo. Varmt välkomna Jesper och Jesper. Tack för det Hugo, tack för det. Och jag tänker att vi kommer att inleda med att ni gör en presentation som visar hur inledningen av 2024 har gått. Och sen så kommer vi avsluta med frågor som kommer både från mig och från era aktieägare som har skickat in dem till mig. Och med det tänker jag att jag pratar klart och överlämnar bild och ord till er, Jesper och Jesper. Tack för det. Ska vi göra vårt bästa. En agenda för de som är nya, lite kort om Clemondo, vår vision och strategi, våra marknadsområde och våra viktiga händelser och resultat. Och så avslutar vi med en summering. Clemondo består av tre stycken affärsområden. Vi riktar oss att tvätta industrier runt om, rengöringsmedel för att tvätta industrier runt om i landet. Rengöringsmedel och instrument för att tvätta fordon och rengöringsmedel för hygien och vården i Sverige. Vi vinner vår framgång genom att vara det mest hållbara alternativet. Vi ligger längst framme där. Det är vår unika selling point. Vi har lovat att vi ska ha noll utsläpp till luft, vatten och mark och noll negativ inverkan på arbetsmiljön för de som använder våra medel och i vår egen produktion fram till 2030. Det är en resa som påbörjades under 2020. Vi har hållit högt tempo i hållbarhetsarbetet och vi fortsätter på den resan och jobbar nu mycket med livscykelanalyser och CSRD-efterfrågan från våra kunder. När du går från att sälja en flaska shampoo till att försöka erbjuda hållbarhet istället så löser du ett större värde för din kund. Vi hjälper våra kunder att göra sitt erbjudande hållbart. Vi hjälper också dem att göra sina kunder nöjdare och vi hjälper våra kunder att bli en bättre arbetsgivare med lägre sjukfrånvaro och så vidare. Så när vi flyttar oss mot hållbarhet så ökar vi värdet för våra kunder. Och du kan säga förutom att vi gärna vill vara med och bidra till en bättre morgondag så gör vi också detta för att innebära bättre affärer. Lite kort om vår resa och omvärlden vi befinner oss i för tillfället. Clemondo kom från en period av olönsamhet många år i rad. 2019 bytte vi ut ledningen. Då var det krishantering i form av en turnaround. Ganska snabbt när vi kom ur den så hamnade vi in i en kris, i en pandemikris. Den var förvisso bra för topline. Men vi fick lägga all vår kraft på att leverera en flaska till en vård i kris. Vi kommer ur den, går bara ett par månader och sedan så åker vi in i en råvarubrist och en hyperinflation får man kalla för insatsmaterial. Vi går in i en period där inflationen för insatsmaterial överstiger 40%. Vi får lägga all vår kraft på att hantera den situationen. Den situationen lugnar ner sig någonstans sommaren 2023. Vi börjar då titta på tillväxt. Så att vi har fokuserat under denna perioden på krishantering och på lönsamhet. Vi är glada för den resan vi har gjort. Men det är inte den resan vi ska göra nu, utan nu ska vi in i en tillväxtresa. Tittar vi då på vår omvärld, hur kemibranschen har gått, som är kanske en av de branscherna som har drabbats mest av en stökig omvärld. Med nedgångar i branschen på upp till 16% enskilda kvartal. Tyvärr, vi hade en uppgång under hösten från bottennivåerna, där vi som bäst under hösten tappar branschen i stort bara 4%. Tyvärr ser vi under Q1 att siffrorna för kemibranschen i stort vänder ner igen med där branschen i stort tappar 7-8% av sin omsättning under kvartalet. Men jag tror det är viktigt att ha med sig i vilken värld vi verkar. Skulle vi titta på lönsamheten för spelarna i denna så möts alla av en
av en sämre efterfrågan, lägre volymer, samtidigt som man har ökade kostnader och också en prispress där ute i marknaden. Det är många som har jobbet med sin lönsamhet. Det är den världen vi lever i för tillfället. Tittar vi då med den kontexten på kvartal 1 och tittar på våra tre marknadsområden och börjar titta på hygien, så har vi en fantastiskt fin tillväxt från när vi började denna resan. 245% i en stabil bransch. Under Q1 fortsätter vi växa i volym, antal levererade enheter, så växer vi med 3,6% i kvartalet. Då ska man veta att detta är i ett segment som tappar volym. Antagligen tvåsiffrigt jämfört med föregående år. Så när vi växer med 3,6% så innebär det att vi tar väsentligt mycket mer marknadsandelar. Så detta är vi väldigt glada över detta resultatet. Vi växer mycket fortare än marknaden. Det är en attraktiv bransch. Den är konjunkturberoende. Tyvärr blir folk sjuka även när det är dåliga tider. Avtalen varierar mellan 2 till 4 år. Så det är stabilt och det är god framförhållning i denna affären. Vi har varit tydliga med att vi har en otillfredsställande utveckling i vår fordonsaffär. Det är en tuff marknad i omställning. Det är fallande volymer och vår huvudsegment där som är bilhandlarna, deras affärsmodell är under förändring. Vi håller på med ett intensivt arbete med att åtgärda brister. Vi håller parallellt med det på att titta på vad ska vårt fordonserbjudande vara i framtiden. Det kommer vi presentera under september månad. Det vi kan säga är att Greenium, som är vårt hållbara varumärke inom detta område, dess fina utveckling består. Det gör ju att vi tror mycket på att det är rätt att hjälpa kunderna med ett större problem än bara leverera en flaska shampoo. Tittar vi på vår industrisatsning så inledde vi en satsning i oktober 2023. Jag är oerhört glad att redan kunna säga att den levererar resultat under Q1. Det är snabbt för mig när det går på så få månader. Det innebär att det är något väldigt fint på spåret. Vi kommer att lansera Greenium även på detta segment. Vi har ett antal olika produkter ute på slutliga kundtester just nu. Under slutet av kvartal 1 har vi också beslutat om en utökad satsning på detta segment. Första förstärkningarna har redan anlänt och sen så anländer de fram till och med augusti månad. Lämnar jag till dig, Jeppe. Tack för ordet, Jesper. Vi har en resa mot nollbarhet och för att följa den resan mot nollbarhet så har vi ett antal KPI:er som vi redovisar. Vi har dels ett mål att vi ska minska vår elförbrukning med 5% per år. Och hittills ackumulerat Q1 så har vi lyckats minska med 3,71%. Sen har vi att vi ska ha noll utsläpp till vatten. Och då mäter vi vårt processvatten när vi producerar. Då försöker vi återvinna så mycket som möjligt. Vi kan av det processvattnet. Vi har ett mål att vi ska återvinna 100% och det har vi faktiskt lyckats med i det här kvartalet, vilket är oerhört glädjande. Sen har vi noll avfall till destruktion. Då har vi produktionsavfallet versus producerad volym. Och där har vi också en jättefin siffra. Den är helt nere 0,28%. Så vi kommer fortsätta på resan mot nollbarhet och följa de här KPI:erna. Vi har ett antal viktiga finansiella händelser under Q1 som vi har rapporterat här om i vår rapport. Vi har fått ett förlängt avtal med Bilia inom fossilfri fordonsvård. Det är helt i linje med vår gröna satsning, så det är vi väldigt glada för. Vi har fått ett nytt avtal med D-Medical
som tar oss in på den norska marknaden som vi har börjat bearbeta nu då inom hygienområdet. Och sen har vi även via ett utökat avtal med Ahlsell tagit oss in oss på den finska marknaden. Och då kommer vi, där är det främst greenium-produkter för industriell användning som är föremål för det avtalet. Och där arbetas en hel del här under Q1 för att styrka upp och så nu kunna genomföra enligt det avtalet i Finland. Sen har vi förändrat i ledningsgruppen. Vi har utsett en ny övergripande försäljning och marknadschef. Det är en skillnad versus tidigare där vi var uppdelad på tre olika marknadsområden. Nu har vi en övergripande försäljnings- och marknadschef i form av en interimlösning än så länge i form av Olof. Och då tror vi att vi ska hitta synergieffekter via att organisera det under en hatt. Sen har vi skrivit ett avtal med Ovako som vi är jätteglada. Och vi har även ett nytt ramavtal med Connect Bus som tar oss vidare in i Norge och i Sverige. Gemensamt för alla de här avtalen kan man säga är att det är den gröna vägen som där kunden ser den gröna vägen och väljer oss för vi är inne på den gröna vägen. Vi har ett antal nyckeltal då under Q1 och då får vi säga att den översta raden den är vi då inte nöjda med. Det är som Jesper varit inne på, det är ett tufft, vad heter det, marknadssediment som vi verkar inom oss. Sett de branschstatistiktal vi kan ta till oss. Och sen har vi haft en jobbig utveckling inom fordonssegmentet som vi jobbar intensivt med att försöka vända. Vi kan konstatera att vi har tillväxt inom både hygien och industri, vilket vi är väldigt glada för. Ser vi till våra bruttomarginaler i procent, 37,1 versus 35,6, vi stängde året på 37,7, så är vi nöjda med den procentuella utvecklingen. Ser vi det i kronor, ja då är det en effekt av volymutvecklingen. Tappar vi volym, då tappar vi bruttomarginalkronor. Vi ökar våra rörelsekostnader i linje med de aktiviteter som vi vidtar för att öka upp vår sälj- och tillväxtförmåga. Så det är process som ett resultat i de resursförstärkningar som har skett successivt under kvartalet. Vi når inte upp till en EBITDA i linje med föregående år. Och det är huvudorsaken av vårt volymtapp som vi har. Och också att det marknadssediment som vi jobbar inom är tufft just nu. Jag kan också lägga till att eurokursen under det här kvartalet, den har inte varit gynnsam för oss. Den har kostat på också en del. Och där så eurokursen har stigit med 3-4% versus ingången av året. Vi har en god soliditet och vi har en låg skuldsättningsgrad. Vilket ger oss en bra grund för att kunna bygga vidare och sätta in resurser för tillväxt i det här. Kassaflödet har vi också lyckats ganska bra med det här. 4,6 och vi har lyckats parera vårt lager. Trots att vi har tappat volymer. Den här staplarna känner tidigare lyssnare till sen innan. De blå staplarna visar vår försäljningskurva. Den gröna kurvan är EBITDA-marginalen. Och vi kan se att EBITDA-marginalen den viker ner lite här under kvartalet. Och det är kopplat till att vi inte får utväxling på volymerna i det här. Ser vi versus för finansiella mål, ja minst 12% tillväxt per år, bara hälften organiskt. Nej, det klarar vi inte av. Vi skapar tillväxt i industrisidan och på hygiensidan, men fordon kan inte kompensera för det. Så totalt sett når vi inte tillväxt. EBITDA på minst 10% över en konjunkturcykel. Jag vill landa in 8,2%. Det är en kombination av att vi ökar upp våra insatser för att få förmågan att skapa ytterligare försäljningsvolymer i kombination av att vi får mindre utväxling
på vår EBITDA-procent när volymerna faller lite grann för oss. Och soliditeten, ja, den är vi väl över, närmar sig 60%. Jag lämnar ordet vidare till dig, Jesper. Tack så mycket, Jeppe. Jag skulle söka mig på en kort sammanfattning när vi tittar på vår tillväxtfokus. Jag skulle säga att hygien levererar perfekt enligt plan. Tittar vi på att det är en minskande marknad så ökar vi vår marknadsandel mer än 6% under kvartalet. Vad vi behöver göra nu framåt är att öka vår fokus på geografisk expansion. Industri levererar precis enligt plan. Vi får snabba svar på de tillväxtsatsningar vi har gjort och därför utökar vi satsningen. Hela denna satsningen bygger ju då på den gröna återindustrialiseringen som håller på att ske i Sverige. Fordon, ja, vi har varit tydliga med att det är otillfredsställande. Det är då både en lite svag marknad och det är också vår förmåga. Där har vi gjort förändringar i ledning. Vi intensivt arbetar med åtgärda brister och vi kommer att presentera hur vi tänker gå till marknaden framåt de kommande 5 åren efter sommaren. När det kommer till förvärv så jobbar vi fortsatt strukturerat med det arbete. Vi har också haft arbete tillsammans med våra huvudägare under kvartalet där vi har fått stöd på en breddad förvärvsstrategi vilket också ska kunna öka möjligheterna och hastigheten i att genomföra framtida förvärv. Tack så mycket, Hugo. Ja, men tack så jättemycket för en bra presentation. Jag tycker att det finns rätt mycket spännande här att ta i. Och vi börjar då med det som är, där ni också säger att ni inte är helt nöjda. Jag tänker på fordonssegmentet. Nu har vi sett att det har varit lite tufft här de senaste kvartalen. Hur känner ni då för resten av året snarare? Därför det är ju det mer intressanta. Vad ser ni för lite utveckling här? Ser ni att det kommer fortsätta i samma tangent eller kommer det plana ut och kanske till och med bli lite bättre? Men vår bild är ju att ungefär 1/3 av vårt tapp beror på en svagare marknad och 2/3 beror på att vår förmåga har inte varit där den skulle vara. Och fördelen av ens egen förmåga det är ju att den kan man ju påverka ganska lätt. Och det arbetet pågår ju. Det är ju kanske vår viktigaste fråga vi har på bordet just nu. Så det går oerhört mycket energi in i det. Exakt när det får genomslag på marknaden, det tänker jag inte gissa. Men att det kommer att få genomslag, det är jag väldigt, väldigt trygg med. Men det är inte så lätt att säga om det är när det händer. Och jag tänker därför ni har ju också inom just fordonssegmentet kommit med 2 nya avtal. Precis som ni nämnde, det är både Bilia och Connectbus. Hur har arbetet med de här avtalen börjat? Då tror jag att man ska förstå att det är en central enhet som sluter avtal och sen är det lokala utskänkningstillstånd, eller vad man ska kalla det, som ska använda produkterna. Så det börjar med ett centralt avtal och sen så ska man besöka respektive nod. Och den noden får man ibland besöka både 2 och 3 gånger. Och det arbetet pågår för fullt. Liksom. Det sätter vi igång när vi har skrivit ett centralt avtal någonstans. Så precis som i andra avtal så pågår det arbetet här och nu. Och sen så, jag tänker att vi går över då på hygiensegmentet som är stabilt och fint. Därför där har ni just det här nya avtalet med norska D-Medical. Hur har samarbetet mellan er inlätts här? Känns det som att ni har fått en bra start och hur går det? Ja, men det tycker jag. Alltså det är en etablerad distributör på den norska marknaden som har valt att förstärka sitt erbjudande med vårt varumärke. Och de har ju mycket relationer och mycket kontakter och är en stark spelare. Sen är det ju inte så när de går ut och knackar hos varje kund att varje kund omedelbart väljer att gå över till ett annat varumärke. Men det vill jag inte kommentera detaljer på varje kundavtal. Men det är ett arbete som är väldigt, du kan säga det är likt arbetet med Bilia och Connectbus. Du börjar med ett avtal och sen ska du börja jobba. Och sen så får du avkastning på ditt arbete. Men det är en process som tar lite tid.
år. Och sen så ett avtal som ni inte nämnde här i er presentation, för det kom här för bara någon timme sedan. Det är ju ett avtal med Lyreco. Det är ett tvåårigt avtal med beräknade intäkter på ungefär 16-20 miljoner då över två års tid. Så att det är 8-10 per år ungefär. Kan ni berätta lite mer om det här samarbetet och om det här? För det är egentligen en förlängning utav befintligt avtal, ska jag tillägga så här. Så finns det några nya volymer i den här 8-10 miljoner per år? Eller är allting bara en förnyning helt enkelt utav det gamla kontraktet? Då kan man säga, och det är offentligt, och det är att Lyreco skrev ett avtal med ADDA som är kommunernas upphandlingscentral under slutet av förra året. Så Lyreco har väldigt mycket mer volymer in i sin affär än vad de har haft tidigare. Så därför är det en utökning. Sen är det svårt. Är det 200 av kommunerna som kommer handla på det avtalet, eller är det 150 eller är det 250? Det är svårt att uttala sig exakt om. Men så därför estimerar vi 8-10 miljoner. Det kan också bli 11, det kan också bli 7,5. Men tittar man på det så är det sannolikt en utökning i storleksordningen 30-50% av befintligt avtal. Tittar vi på siffrorna för Lyreco under första kvartalet, så ser vi, då styrks den bilden. Det går i linje med det Jesper säger, att vi ser en bra utväxling på kunden, utan att jag nu säger exakta siffror här då. Men sett i första kvartalets utveckling så ser det lovande ut. Kanon, grattis! Om vi fortsätter hålla oss inom hygien och tänker mera också framtid, då nämnde ni att det är viktigt att växa geografiskt. Det är fortfarande där man ser tillväxten. Det är framförallt den geografiska. Eller hittar man mer även i Sverige där ni har befintliga kunder och varumärke? Branschen i Sverige är nu så att omsättningen faller kanske till och med tvåsiffrigt i omsättningen. Och växa 3,6% på en sådan marknad är oerhört starkt faktiskt. Så det visar att det finns lite tillväxt kvar i Sverige, men den är inte oändlig. Alltså det är inte ett jättestort segment. Så att vi kommer behöva bredda oss till nya geografiska marknader eller bredda vårt produkterbjudande för att klara den tillväxttakten. Och då måste vi lägga tid och resurser på den frågan. Då tänker jag att vi går in på industrisegmentet som ni också berättar att ni satsar hårt på, där ni ser en stor potential. Och det har vi också sett under Q1. Ni har vunnit flera nya avtal inom det här segmentet. Ändå så är omsättningen relativt i linje med hur det var i Q4. Vad är anledningen till att man inte riktigt ser det här i siffrorna ännu? Men det är ju, du kan säga, skriver vi avtal med en kund så som Ovako, så är det lite samma. De har ett lager av befintliga produkter som de ska använda upp. Det första de gör när de har ett avtal är inte att dubblera sitt lager. Kunden kan dessutom ha flera anläggningar och då ska du utbilda respektive anläggning. Och så ska du lägga upp produkterna när de ska lagerföras. Så att det är en helt naturlig eftersläpning. Och det är det kanske därför vi låter lite mer positiva än vad siffrorna är. Och vi vet ju vad som kommer. Och vi vet i vilken... De här avtalen vi nu skriver ganska på löpande band inom industri. Att de har, vi ser varje dag att det läggs till en ny produkt. Och det kommer en order på en ny produkt. Så vi är ju väldigt positiva. Jämför vi med kvartal 1 föregående år så ser vi att vi har en tillväxt på 6%. Så sätter den mätperioden, ja men då är det en klar tillväxt. Sen är det också så att de resurser som vi har skjutit till inom industrisegmentet, alltså det är en successiv tillskjutande av resurser. Och sen tar det lite tid innan de blir varma i kläderna och så vidare. Men tittar du, så du tänker, även där slår ju konjunktur, även där slår e-tjänstbarometer. Där volymerna minskar, vi har en satsning i oktober, vi får redan genomslag i Q1. Mm. Det tycker jag är oerhört lovande.
Ja, det ska bli superspännande att följa och jag tycker att det är helt rätt satsning också att våga anställa, rekrytera för att just växa det segmentet. För att det finns oerhört mycket då, även på vår hemmamarknad, att växa på där. Och om vi tänker bruttomarginalmässigt, du var inne lite grann på det här Jeppe. 37,1%. Vi har blivit lite bortskämda här de senaste kvartalen när vi har legat upp på 39%. Men kan du berätta lite mer om dynamiken här mellan volym och bruttomarginal och kostnader? Ja, alltså vi kan säga så här att vi stängde året på 37,7. Vi stänger nu på 37,1. Jag skulle vilja säga att vi har ingen dramatik i bruttomarginalen. Det är klart det har varit lite fortsatt inflation i det här. Vi har haft en valutakurs, som jag sa, den har gått på fel håll för oss. Den träffar då förstås på olika ställen i resultaträkningen. Så att och tittar vi i alla våra inköpsdiagram där vi listar alla våra råvaror och följer dem noga. Så att, nej, jag tycker inte vi ser att det jag skulle säga normal variation skulle jag klassa det som. Det håller jag fullt med om. Det är ingen ko på isen med den inte. Och om vi tittar då på rörelsekostnaderna lite grann. Ni säger att ni rekryterar och att ni håller på att skala upp här. Det kommer komma mer i augusti. Ska vi räkna med att vi ser en ökning av rörelsekostnaderna här framöver? Eller hur ska man tänka? Det tror jag. Man får tillföra de resurser och vi tillför dem stegvis. Så kommer ju våra rörelsekostnader, allt annat lika, så ska de ju öka upp i paritet. Men det tricket och utmaningen för oss, det är ju att vi ska följa på med volymer då. Som Jesper har varit inne på, ja, men på hygiensidan, industrisidan, där känns vägen framåt tryggt. På fordonssidan, ja, det pågår ett intensivt arbete som vi kan påverka själva. Vi förbättrar våra försäljningsinsatser. Och vi tillför även ytterligare resurser som börjar på fordonssidan nu här. Jag tror det är slutet av denna månaden. Men inom fordon, då gäller det ju att vi ska vända utvecklingen och sen ska vi till sist skapa fart i den och tillväxt. Så som jag sa på din fråga, ja, rörelsekostnaderna, om vi fortsätter så kommer de ju öka lite grann. Och vi har också lönerevisioner som nu kommer, precis som för alla andra bolag, så träffar det på personalsidan. Men toppen, det är tydligt och bra. Och i kassaflödet, där var det lite speciellt det här kvartalet. Jag fick lite frågor där från era ägare bland annat om att det är justeringar för poster som inte ingår i kassaflödet som var lite högre än normalt. Och även att amortering av leasingskulder också var lite högre än normala. Vad beror det här på? Ja, jag kan först kommentera gällande kassaflödet, vilket är positivt i det här då. Det är att normalt sett när du tappar volymer, ja, då är det en utmaning att hålla nere lagret då. Men vi har lyckats jättebra med tack vare SOP-planering. Så vi har faktiskt en positiv påverkan. Den är liten, men den är ändå positiv sett till vår lagersituation. Sen så det som gäller amortering av leasingskulder, det skulle jag också vilja säga är helt normalt. Vi har en väldigt låg, vad heter det, skuldsättningsgrad. Ska du ha en väldigt låg skuldsättningsgrad, ja, då bygger det på att du betalar av dina skulder. Och man ser också att våra leverantörsskulder, våra leasingskulder har minskat under perioden. Så jag ser inget annat än normala avvikelser, och det som är positivt det är att vi har lyckats balansera lagret så pass väl som vi har gjort. Sen är det alltid så att i ett kassaflöde har vi några stora kunder som vi vet att kommer deras betalning ett par dagar senare eller innan. Det träffar alltid lite olika det här. Så normala avvikelser skulle jag vilja säga. För den förtydligande. Och sen tänker jag att vi avslutar med där du avslutade Jesper.
När vi tittar framåt och det är tillväxt och ni ser ljusningar på egentligen i alla tre segmenten här nu. Vad är era förväntningar på fortsättningar utav 2024 och sen in i 2025? Men jag tycker vi har hanterat tre kriser innan och vi har gjort det med bravur. Nu har vi sagt att vi ska ta oss an tillväxt. Jag tycker vi har god förmåga internt. Vi ser att vi är redan på väg åt rätt håll på industri, vi är på väg åt rätt håll på hygien. Vi har ett affärsområde vi behöver förbättra tydligt. Jag har väldigt högt förtroende för organisationen och medarbetarna att de kommer att klara detta precis lika bra som de har klarat andra utmaningar tidigare. Så jag är positiv. Ja, men det ska bli superkul att se. Framförallt faktiskt industrisegmentet som det tycker jag känns väldigt spännande. Så att det är en jätterolig satsning, det tycker jag att ni är helt rätt i. Tack så jättemycket för att ni har berättat om inledningen av 2024 för oss. Tack själv. Och tack så jättemycket till alla som har tittat. Har ni några frågor på Clemondo så är ni varmt välkomna att höra av er till mig på hugo.lisho@carnegie.se. Tack för att ni har tittat. Tack.